Många skulle säkert hålla med om att det här inte är en fullsatt bänk. Och många skulle säkert också hålla med om att det här inte är en fullsatt biosalong. Ändå anses det här vara en fullsatt bilväg trots att många förare sitter ensamma i en bil med plats för 5. Och trots att trafiken flyter bara några timmar senare är det en vanlig tanke att det bara finns ett sätt att minska köerna. Hur skulle det se ut om en biograf sålde fler biljetter än vad det fanns plats till? Det skulle nog många tycka var dumt, och ändå är det vad som sker varje dag på våra vägar. Och medan bilar trängs på vägarna trängs människor i kollektivtrafiken. I den här filmen skulle vi därför vilja presentera en lösning. Det finns mycket ledig kapacitet, många tomma säten, stolar och yta i Stockholmstrafiken. Och vi skulle kunna utnyttja den bättre så att köer, förseningar, oro, trängsel och miljöpåverkan kan minskas och staden bli en plats för människor. Vi skulle kunna använda oss av ny teknik på ett nytt sätt. Idag kan vi nämligen få reda på det mesta genom våra telefoner. Men informationen kring restid, köer, trängsel, priser och förseningar kan bli dramatiskt mycket bättre. Med hjälp av en app i telefonen skulle vi trafikanter kunna få möjlighet att samordna bilresor, kollektiva transporter, cykel-, gång- och varuleveranser samt reservera p-platser. Vi skulle också kunna få hjälp att förutse trafiken innan resan och hitta rätt under den. I appen får vi också reda på priset på resan som varierar för att minska köer och miljöskador. Och det skulle gå att välja en annan, lugnare restid och betala mindre eller byta färdmedel. Med hjälp av appen skulle också samåkning kunna förenklas. Passagerare skulle genom denna kunna hitta förare och de förare som väljer att ha passagerare skulle premieras, till exempel genom lägre avgifter. Passagerarna betalar då inte till föraren utan till den som äger vägen. Antalet bilar kan på detta sätt minska ännu mer och trafiken flyter på bättre. Och det räcker faktiskt att antalet bilar bara minskar lite grann under rusning för att trafiken ska flyta. Ett exempel från Sveriges mest trafikerade väg visar att en minskning med 10%, det vill säga med 600 bilar innan det tar stopp, kan göra så att ytterligare 8000 bilar kommer fram de närmaste timmarna. Det betyder att en person som tar bilen något senare ändå skulle komma fram tidigare än idag. Om köfria vägar lockar till sig för många bilar och detta blir sämre för miljön får det regleras med priset. När bilantalet minskar blir det plats för särskilda buss- och cykelfält. Bussar i egna filer kan transportera 15 gånger fler passagerare än vad personbilarna gör. Tunnelbanan, som ofta är full i rusningstrafik, kan få hjälp av bussar som går parallellt med tågen att ta hand om fler trafikanter. En bilist tar i genomsnitt 60 gånger mer plats än en person som tar pendeltåget in till stan. Det finns dessutom bilar som tar mer plats och orsakar mer utsläpp än andra. Många och särskilt medelålders män älskar sina bilar och använder dem för att visa hur viktiga de är. Hade det bara handlat om att resa hade bilarna varit mycket mindre och billigare. Det som ställer till det för andra och för naturen genom att blanda in sin statusjakt i resandet kan gärna få betala för det nöjet. Det är med hjälp av information från trafiken och trafikanterna som uppdaterad information och priser kan sättas i realtid med hänsyn till trängsel och miljö. Avgifterna för att använda väg sätts högre när och där det är många som vill åka, och för att rädda miljön kan de användas till en bättre kollektivtrafik. Avgifter på väg, fler och snabbare busslinjer och utbyggda tunnelbanor och cykelleder
får fler att välja cykel och kollektivt resande. Gatuparkeringen i Stockholm upptar lika stor yta som hela stadsdelen Östermalm. Om fler väljer att åka tillsammans eller resa kollektivt får vi inte bara färre bilar på vägarna utan också färre bilar på parkeringsplatser i stan. En bil står parkerad 96% av tiden och tar då upp stadsyta som det skulle kunna cyklas på, promeneras på, lekas på, köras buss på eller odlas på. Med färre eller inga p-platser i bostadshusen minskar också byggkostnaderna med upp till 1/4. Om vi utnyttjar den digitala tekniken kan köer och osäkerhet nästan helt försvinna. Människor och gods kan komma fram i tid och miljön behöver inte belastas med ökade utsläpp, fler vägar och fler bilköer. Det kan bli bättre och billigare för alla om vi delar på de lediga resurserna på ett rättvist sätt.